Du har förmodligen någon gång i en, en sökning på Google upptäckt att Google kryddar sökresultatet lite grann. Om jag till exempel söker på väder i Helsingborg så får jag inte bara länkar till vädersajter utan jag får också en, en presentation av vädret och prognosen framåt. Samma sak om jag söker på eh, konvertera amerikanska dollar till svenska kronor. Då får jag inte bara länkar till växelsajter och Forex och sådär. Utan jag får faktiskt också möjlighet att göra den direkt i, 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 hos Google så att säga. Och Det här gör ju Google, och det finns massor med sådana exempel. Ni ser dem hela tiden. Flygbiljetter, hotellbokningar, sportresultat. Och det här gör ju Google dels för att göra användarupplevelsen bättre men naturligtvis också för att hålla kvar folk i sin, i sin plattform. Men som jag har varit inne på tidigare, de här techföretagen vill ju faktiskt också gärna göra vad de kan för att hjälpa till i stora samhälleliga frågor och utmaningar. Och en av dem är ju psykisk ohälsa. Och eh, från och med nu i USA när du i mobilen söker på depression så får du inte bara en länk till Wikipedia utan du får också en, en uppmaning kan man säga att gå igenom ett formulär. Det heter PHQ9, det står för patient health questionnaire. Och det är en, en, ett etablerat och vedertaget formulär som man använder inom den psykologiska vården för att avgöra hur, eh, hur avancerad eller hur svår en depression är. Eh, och om du är deprimerad överhuvudtaget kan man säga. Eh, och det här är då ett, ett sätt från Google att försöka se till att de här, som man säger, 68 åren som det tar från att någon får symptom på en egentlig depression till att de faktiskt söker vård för det, om alls. Eh, att, de, att den tiden kortas, att man snabbare kommer till, till vård och att man snabbare liksom kan få den hjälp man behöver. Eh, och det här är en stor fråga, psykisk ohälsa, bara depression. Google gör ju det här tillsammans med en organisation som har skrivit en bloggpost och de säger att i, i USA så kommer en av fem amerikaner under sin livstid att drabbas av en en clinical depression, en egentlig depression. Och så kan vi inte ha det. Eller rättare sagt så kanske vi måste ha det men då kan vi väl se till att folk får hjälp. Och det här är inget unikt eller specifikt för just Google. Facebook har länge nu arbetat aktivt med det här och har massor med teknik och artificiell intelligens som tittar över det som sker i, i det folk postar. Letar efter <coughs>, suicidala kommentarer och letar efter självskadebeteende. I livesändningar så har man jättemycket verktyg nu som, som både försöker avgöra vad det är som händer men som också kan hjälpa vänner att att flagga både till Facebook och, och till varandra och till den som sänder och så här och erbjuda hjälp. Alltså på alla sätt försöker man komma åt det här. Och precis som jag för ett tag sedan här utmanade dig att vara Mark Zuckerberg för en dag och använda din plattform med 2,1 miljarder användare till, till någonting gott som du tycker är viktigt. Så skulle jag nu vilja att du funderade på vad du skulle göra med Googles sökresultat. Eh, vad finns det för potential där kan du se i de sökningar, för Jag menar, seriöst vi hänger ju på Google varje dag, eller hur? Vad skulle du kunna tänka dig att, att göra med det sökresultatet för att lösa någon samhällelig utmaning? Hållbarhetsfrågan till exempel. Hur, hur skulle man kunna arbeta med klimatfråga, hållbarhet, vilka frågeställningar skulle vara relevanta där? När någon söker på sopsortering, vad skulle vi kunna göra med det? och så vidare. Alltså bara tänk helt fritt och klura runt samhälleliga utmaningar som du tycker är viktigt. Men en sak till, om du själv eller någon du känner verkar deprimerad eller på annat sätt vara utsatt för någon form av psykisk ohälsa. Var inte passiv runt den frågan. Varken för din egen del eller för dina vänner eller för din familj. Jag postar en länk i, i anslutning till den här en sak idag där du, kan, där du kan börja om det är så att du behöver eller vill ge hjälp i den här frågan psykisk ohälsa måste vi hjälpas sig att bekämpa.